Gunilla Liljebauer är chef för Riksdagsbiblioteket. Och vi ser ju bibliotekens roll i DigiDel som otroligt viktig och att vi verkligen kan vara möjliggörare och avdramatisera tekniken, vara pedagogiska vägledare och guider in i detta informationssamhälle som är så beroende av att man kan sålla agnarna från vetet och värdera källor och verkligen söka fram det som är värt att söka fram. Där tror jag att vi har en väldigt viktig uppgift framöver och kanske ännu viktigare än vad vi har haft hittills. Fast det kan till synes verka tvärtom när alla har tillgång till Google och kan ta fram den information de vill. Men det är en liten komplexitet i det och vi har svårt att nå ut med det. Men så ligger det till.